Tjabba och välkommen till Revansch, showen som tar revansch på tv-spel från, just det, barndomen. Mm. Och idag blir det blod, svett och tårar. Minst sagt, vi ska ta revansch förhoppningsvis på ett spel som har varit en surdeg för alla länge, tror jag. De som vet om spelet. Blue Shadow. Blue Shadow, eller Yamino Shigotoninkage, utvecklades av Natsume till Nintendo Entertainment System och släpptes av Taito 1990 i Japan, 1990 i USA och 1991 i Europa. Alltså det här, det är så jävla fett. Det här är så jävla coolt. Kolla vad snyggt. Det här var liksom... Vad har du för känslor om det här nu då? Det här var ett spel som han i det förbjudna kvarteret hade, som jag tidigare har nämnt i tidigare avsnitt. Det låg liksom bland alla kassetter på golvet, på heltäckningsmattan, och så liksom får man så här, kan vi spela det? Så att man in spelade, häftigt, regnet föll i början där och man spelade första banan och sen så, nej, för svårt, vi byter istället. Och det är så det alltid har varit med det spelet. Ja, jag har det liknande. Det här är ett sånt spel som, det, label arten ser likadan ut som själva framsidan. Och det här ser ju coolt ut. Ja. Det här ser coolt ut på riktigt. De ser häftiga ut. Han har en stålarm. Alltså, det här var någonting som bara, spela det här om du kan, typ. Hade jag någon polare som så här retades lite med det. Han kanske påpekade att han hade klarat det. Och han kanske tog i med några spel han sa att han har klarat av. Men det här är som bara, spela det. Jag vill inte du ses då? Nej, jag har klarat det. Ja, den, ja. Och sen så... Jag minns helt ärligt inte om jag har kommit förbi första jävla banan i det här spelet. Men vi ska nog göra det idag. Ja. Vi kör på tills tårna står. Det är precis vad vi gör. Oh, kolla. Due to the dictatorial government of Emperor, a number of lives has been lost. Fyra! Uff. Our Hallowton är ju så bra. Garuda. Two shadows appear. Ninja! Får du verkligen stå? Jag rös. Nej, jag called. Alltså, jag fick ge rös. Perfekt längd på ett intro. Ja, och det är introt till Blue Shadow. Kör nu för helvete. Okej, du vill play 2, jag play 1. Jag vill vara Haiti. Jag vill vara blå nämligen, min favoritfärg. Likt Leonardo. Mm. Det var därför jag gillade Leonardo i Turtles, för han var blå. Ja, eller så drar vi igång in. Det ändrade stage 1-1, men det kan ju vara någon transformation. Oh. Wow! Sådär, vänta. Börjar väl ändå med. Skål! Livet har sina goda stunder. Nu kör vi, Björn. Det gör vi. Jag kan byta upp. Kolla vad snygg jag är. Jag gillar när vi är två, för det blir det här, hitta taktiken och det här och det här. Jag gillar. Kan vi döda varandra? Nej. Dale också. Just jävla. Oh. Det är makt. Det har vi spelteknik direkt. Och så kan man trycka ner och toppa. Det är en konstighet, vi bara gjorde det. Alltså, vi vet ju hur det ska funka. Lite jobbigt att man inte kan gå och slå. Vänta, det du fick sådana. Oj, oj. Jag räddade min kompis. Körde ni också så när du var så här? Jag räddade dig kompis, vänta! Akta, han är där nere. Får en fjäs, va? Apan. Ta den. Det här borde ha gått. Alltså, Ness jävla ära. Jag vet inte vad det är, men... Musiken i ett NES, jag blir lite mer nostalgisk än någon annan konsol med NES. Jag vet inte vad det är. Vad är det den där nu då? Pengar. Bagel. Skjut, slå. Du fick svär igen. Och den måste vara grappling hook. Den är väl typ... Är inte den utav de bästa vapnena? Jag vet inte. What? Okej, nu dödade vi han. Alltså, det går inte att träffa honom. Jag älskar när det blir så. Oh, jag älskar när det blir så att man kan peppra mer och det ger effekt. Halleluja! Jävla fan, och vi fick inte tillbaka livet. Så här långt kom man kanske inte på första, eller jo, så här långt måste, det måste man komma ut. Men alla bonnar är... Oj, det här ser inte bra ut. Vi måste blåsa på din kassett. Men det gör vi. Vi rengör den jävlen innan vi kommer längre, för så här vill vi inte ha på sista banan. Åh, vad glitchigt.
Va? Nu ska du se hur hårt den sitter där. Mitt näst har spänt konnektorn så det sitter satt. Nej. Då, vi får ta lite rengöring och skit. Men jag har rengöringen här. Jag tar rengöring med lite öl. Fan. Panflöjten. Är det igång nu eller? Du är nummer ett. Ja, nu funkar det. Det är en brud och fiskare där. En brud där helt enkelt. Ja, de fångar det. Jävlar! Oj, de tar iväg med det eller? Där har du en grappling hook du vill ha. Ja, men för fan, du, kan du sluta? Inte... Kan du vänta eller? Ja, det var inte med flit, Victor, ta lugnt. Jo, det var det. Nej, det var det inte. Ta den. Eller är det svärd? Du har svärd, va? Jag har svårare att ta det, för det... Det går fort. Jag kan inte med kontrollen med hur man klättrar än. Här såg vi på boxen, den ska man hänga sig. Där gled jag åt. Helvete. Det är tajt att spela två, du. Ja. Kommer säkert. Kommer säkert något rövhög. Jaha, bara den här skjuter. Kom igen då. Då kommer du. Nej, det kommer inte. Nej, det är du kommer inte kunna hoppa upp den. Igen. Tack. Var det mitt fel? Ja, det var ditt fel igen. Det är så jävla mycket bättre då. Den du har. En boss eller? Jävlar. Kan du träffa någon där från? Skjuta på sig någon och slå rakt upp. Ofta. Nivå 1. Avklara. Hur många liv har vi? Jag har inte satt en enda gång. Extra liv eller continuous? Ja, både och. 0-0 är ju dina liv där. Nej. Det är hur många shuriken har innan. Bara. Jaha. Så, igen. Åh, oh, jag uppgraderade mitt svärd. Fick längd. What? Vad typ plockar jag? Ser du? Nu har du 19 shuriken uppe. Mm. Kolla nu när de kommer här nere. Åh, jävlar! Jaha, jag hade full hälsa, det var därför svärdet räckte så långt. Wow! Han är ju slickad med alla benen. Snyggt. En, två. En, två. Hej. Ja, gick man ner då? Ja. Det är som Batman, det gäller att få till svingen. Stage 2, det är väldigt tydligt. Ja, det är en kapitel. Eller blir det? Jo, det var, vi har gått ut kapitel 1-2. Han gick... Åh, oh, vad fan var de... Vad i helvete? Åh! Oh, kolla, det ser ut som Super Mario fast med muskler. Oj, jag bara tog den. Jag hälsar. Gå ner och ta den nu. Tack. Det där är liv. Det är med. Jag tar den också, jag har mindre än dig. Ja. Fick ett svärdet dock. Det är bara ös in, barnäs. Mm. Boss! Nej, jag svär. Den är ganska jävla. Ja, man får göra det en gång sen. Jag vet vad jag ska göra. Vänta. Fan, jag åkte den bak. Jag har hittat sweet spoten. Där nere gick inte jag någonting heller. Så är man nu. Man upp. Ah, han gör så där. Jävla. Jo. Game over. Den du. Den var jävla inte att leka med. Börja från början. Det gör vi. 1-1. Det här kan bli tufft. Fy fan, så vi är klara här menar du?
Då är det helt enkelt inte springa som gäller. Nej. Så nu gör du den och så aktar du dig. Så skjuter de upp den. Ja, det är de kanonerna där bak som skjuter dem, vet du. Fick två på honom. Ja, du, nu tar du honom. Jag dog där uppe. Jävla. Snyggt. Nivå 2. Avklarat. Ja, han dog sist gång. Det känns som att det här kommer jag älska lika mycket som Protector. Ja, det känns som det är ett sånt spel. Jag har inte aning om banan är. Jag har inte aning om hur det står. Vi har ingen meny. Det grämer mig. Nej, manualen nu. Ja. Varför gjorde du så? Jag vet, gick inte upp övan ändå. Den var ju lätt. Ta det. Hade dubbelsvärdet. Frågan är om inte det är bättre. Alltså. Det gör ju mer skada, antar jag. Du skojar. Okej. Nej, jag vet inte. Aj. Jag hoppar ner först. Är inte du tillbaka? Jag får nog trycka tillbaka mig. Se till när jag ska komma in. Nu. Slugg i taket naturligtvis. Det var lite farligt bara. Alltså det! Du är väldigt dålig. Jag dog ute men så gick det upp! Aha. Boss. Med hål. Med hål. Träffar honom direkt. Oh, jävlar vilken samurai! Jävlar! Jag har inte tagit ett skit på honom. Testa att träffa honom i nyllet. Vad väntar du på? Jag är död. Jag kan inte komma tillbaka nu. Antingen tar du mina liv då. Ja, jag tror man har ett visst antal liv. Jag tror man har lika många att spela en play. Fan, manual hade jag verkligen velat haft nu. Jag är i honom med. Nu håller jag på att dö. Mm. Jag dog. Det är det man ska göra. Man ska stå precis framför honom. När han kommer upp. Ja, helt rätt. Och sen så du dör man. Ju då ju. Nej, man slår ju sönder honom innan han hinner slå. Aha, okej. Okay. Nivå 3. Avklarat. Så lyckas du under varannan. Ja. Och sen den här jag står precis framför. Jävlar, han exploderade. Du kom. Du fick tillbaka hälsa. Kolla. Sakta men säkert. Vad typ av spel? Den knoppen är precis som min hudfärg. Visste du att, till skillnad från andra NES-spel, så är våran PAL-utgåva utav Blue Shadow omprogrammerad så att musiken går lika fort som i NTSC-versionerna. Blue Shadow har olika namn beroende på region. Blue Shadow i Europa, Shadow of the Ninja i USA och Kage i Japan. Den amerikanska tidningen GamePro höll en tävling 1991 där de belönade 10 prenumeranter med ett exemplar utav spelet. Enligt GamePro var dessa 10 exemplar exklusiva och innehöll en lösenordsfunktion som inte fanns i någon annan utgåva. Spelet hade en Gameboy-uppföljare i produktion, men Tecmo plockade upp publiceringsrättigheterna och spelet blev Ninja Gaiden Shadow. Efter att vi precis lyckats överleva bossen i bana 3 möter vi nya hinder i bana 4. En ljus och vacker bana döljer dock ett inre helvete och strax därefter dör vi game over. Vi tar nya tag och kör någon gång till och lyckas denna gången komma till bana 4:s boss och besegra den. Femte banan står på spel och det känns som att slutet är nära. Vi tar oss djupare in i bana 5 denna gång, men ändå inte till någon boss. Vi kör om igen. Nu går det riktigt bra för oss och lyckas ta oss hela vägen till vad vi tror är slutbossen. Wow. Jag dör, Björn. Nej, försök. Ta honom. Jävlar, han var en tjock gubbe, blev en mecka.
Och två skada per slag. Och det där gjorde mycket mer skada. Fan, en gammal farfar som blev en mekis. Där på kanten måste du kunna ducka och träffa honom typ. Ja. Jag försökte göra den där superslagsgrejen, men jag kunde inte aktivera den. Fan. Kolla till dig. Vad det för fan var nog för idag. Shit. Jag tror att det kommer rätt lätt imorgon när vi inte är så jävla långspelade. Fan. Ja, vi säger väl så här idag och så vi får fortsätta imorgon helt enkelt. Ja, nu är det imorgon. Jag är helt slut. Jag med. Ja. Godnatt. Ses imorgon. Ja, vi sitter här i Björngrottan dag 2. Ja. Idag blir det julmust till att börja med. Påskmust menar jag. Lite mindre smask på godis. Det har varit lite för mycket nu, men... Ja. Vi börjar bli feta. Dag 2, recap av igår. Vi satt och körde... En halv timme och vi klarade inte. Nej. Och vi hittade lite mer knep på början i slutet. Tar man en låda samtidigt får man båda av power-upen. Precis. Jag vet inte vad som hände. Någonting. Fick jag bomberna? Du också, varför fick båda bomber? Vänta nu. Kan det vara så att vi båda får... Vi har fått det två gånger nämligen. Att vi båda har fått samma power när vi har stått på lådan och öppnat den. Båda fick! Båda fick! Och vi får lika många! Spara granater för det hjälper. De gör så jävla mycket skada flera gånger i ett stort område. Genom att hålla in B gör man superattacken. Kanske kommer till... Om man håller inne. I 6 sekunder någonting eller sån här skit. Ja, det är så jävla länge. Och du får inte bli träffad. Frågan är om det är värt det. Nej. Men det märker vi. Och vi märker det väl förhoppningsvis ganska snart. För vi kör väl igång. Kör igång nu. Jag ska vara blue. Jag är... Hayate. Så ja. Kaidi. Okej, kör vi, Björn. Right. Lugnen, the hardest boss in the game. Det här är bästa lugnen vi gjort. Hur gör vi nu? Vill du springa? Det gick jättebra för att springa gjorde det. Nej, det gick jättebra andra gången vi gjorde det. Ja, men då var vi för långt fram. Sen gick det inte så bra gången därpå. Då sprang de och hoppade och så gick de runt det. Ja, men det är den. Vi lockar fram dem ännu. Nej, vi springer. Är du med? 1, 2, 3. Nej, men... Kommer gå bara gå förbi honom nu. Vad var det för ljud? En boll blockerar att hoppa upp på en blad. Ja,
Den vill man ha. Jag går. Ja, trigga den. Trigga. Inte ner. Nästa. Du får trigga den själv. Vänta nu, det kommer. Kan man bara vänta i sin egna längd? Vad fan, jag fastnade, jag kunde inte gå. Ja, jag löser mig på något. Titta. Hur gör vi nu? Här kan man hoppa. Jag kommer hoppa upp. Ja. En, två, tre. Inne. Fan, jag kollar på gubbe. Ja, men det gick bra ändå. Åh, den där. Du ser att vi kunde ducka här, va? Jag var tvungen. Jag vill bara ha... Jag har inget svärd alls. Nu, vänta. Fan. Vi fick det båda två nu. Fick vi? Jag tog bomben, dödade honom, öppnade den och du fick svär också. Ja, okay. Och jag med. Ja, det är det bästa jag kan göra. Man ska liksom möla fram, men vi har för dåliga vapen nu. Nu ska vi se, jag har en knapp, jag kan ta honom nere. Lugn. Ja, som du var. Vänta. Jag måste pissa. Nu är det lite på seriöst allvar. Hur gör vi? Tänk ut hur du känner, vilka vapen du vill ha och sådär. Vi har inte dött ett enda liv. Vi har alla liv kvar. Vi är någorlunda i liv. Men vi kommer kanske slösa en hel del på vägen upp. Ska vi båda ta... Vi måste båda ta grappling hook. Vi måste inte alls. Nej, det måste man inte, men det är nog... Det är nog att föredra. Den är så jävla mycket slöare dock. Ja, men du kommer inte nå annars med ett vanligt svärd. Om du dör med ditt svärd sen, då har du ingenting att gå på. Du har ett svärd, det är så också pizza. Vi måste ta en superslag så fort någon fått nytt liv, tyvärr. Jag kommer lägga superslag när jag kommer upp. Jag går upp på högersidan. Jag tror inte vi ska lägga två. Nej. Däremot, om någon dör så kanske man ska försöka klämma in en. Sen får vi försöka... Beroende på hur många liv vi dör på vägen upp. Vi behöver inte dö något på vägen upp. Han är ganska hanterbar när han springer. Bara det att eldarna kommer där de kommer. Så där han hoppar... De kommer där de kommer. Ja. Men där han hoppar... Hoppar han höger, då kastar han eldar åt vänster. Så man får hänga med hans hopp. Och sen kör han ju den där ducka som vi alltid missar. Ja, och det där kastet som vi alltid blir träffade av. Ja. Och sen så har han jävligt mycket längre range än vad det ser ut som vi alltid träffar där. Men, med. Ska vi ta grappling hook? Ja, bara två kommentarer. Som vi kör som vi gjort. Men du hoppar över direkt till vänstersidan. Jag håller mig på högersidan. Ja. Så låter du på din sida och låter på min sida då. Jamen. Vi ska försöka hänga den där samtidigt. 1, 2, 3. Fan. Är du med? Vi har massa shurikens. Börjar jag ta den. Ska vi upp den sidan? Jag måste lite till det här. Men varför kastar han inte upp oss för? Ett liv. Och det är så mycket slåda. Skruvet sen. Ska du ta den där? Nej, då hoppar jag på den sen. Fan, upp med den nu då. Upp! Jag dog inte ett liv. Jag dog inte ett annat liv. Jag dog ett liv. Men... Ett liv. Så, nu håller du in. Så fort du kan. Jag har bomber. Ja, du kan inte. Du håller in först. För sen tar du bomberna. Jag vet inte om du kommer unleasha en granat. Jag kommer göra det. Jag vet inte om du kommer unleasha en granat. Håller du in nu? Vänta. Nu. Kör på. Nej, så missar jag den. Vänta då.
helvete. Jag kan inte göra det. Nej! Man måste hålla in, Björn. Du måste lära dig ducka på den, Björn. Jag vill ju använda min specialare. Du får inte dö då. Du... Nej, jag missade den. Snyggt. Oh! Träffar honom. Vi har börjat ta liv, vi har börjat ta hans liv, vi har börjat ta hans liv. Helvete, jag är död. Jag kommer inte in igen. Döda honom. Du kan döda honom, Victor. Du kan döda honom. Tre kvar. En kvar. Ja! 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 Fan! Yes! Oh. Yes! Yes! Jag går tillbaka! Ja. Jag är där! Jag är där! Jag fick liv! Vi fick ett fullt liv! Ah! Ja! Ja! Det var uppnått! Yes! Snäll! Vilket spel det var snällt! Oj, oj, oj! Fuck! Jag skakar. At the end of the life, a death struggle. Och han gick hål i honom, han sprack. Han åt för mycket semla. Lys ut. Jag vill ha en sån beam där. You know that was overthrown. Sular du smäcken på det? Det gjorde jag faktiskt. Jag blev så jävla förbannad på det. Kolla, här står vi. Two ninjas vanish into darkness. Och den. Då svinner vi igen. Bara liksom, our job is done. Mm. Ja, jag hade ingen cred så. To prepare for the next battle. Fy fan! Det här var... Fan, det här var det svåraste spelet jag spelat. 3:40 nu med. Och vi har 4 sen igår. Timmar. Stopp! Volym och nåt. Oh. Program! Åh, vad snyggt att de var en avbrytare. Kazuhiko! Graphic. Chunichi Taniguchi. Sound. Ikumi Sutani. Kauchichi Yamanishi. Special thanks goes to Tonisha Java Mahabi. Atsu Tanaka. Takashi Shipno. Shinpu. Neturu SK Tomichi Fusimoto Sunya Sakosaku Waka. Special thanks, alla de här jobbar utan att få betalt. Individuellt. Vilket jävla bra. Yukio Moritomoto Moriko Yakaniya. Jag dog på sista bossen. Det var en team effort. För fan. Ja, jag hade nu. Gött, klart du kände. Ja, det kan det väl vara. Kommer jag att säga att det var gött när jag klarade det själv sen. Du var ju med i slutet. Ja, det var det jag menade. Ändå, någonting, det är inte orättvist spelet. Det är likadant, det är svårt hela tiden på samma sätt. Det är bara vi som inte gillar, jag gillar. Det där är fan bättre än att det bara går in till splash-screenen igen. Splash-screen är när loggan är oftast syns. Och det, jag ställer mig nu hur du är. Är det en Sunsoft? Först kanske vi ska diskutera lite hur... Ja, det är sant. Oh my god. Jag måste säga, det är så här, man får på varje boss, alltså kapitel, boss då. Alltså bana 1, 3, bana 2, 3, bana 3, 3, bana 4, 3. Ah. Då får man hälsa. Och det var rätt generöst. Det gjorde ju att jag levde ju sen. Mm. Jag kom ju tillbaka för att vi dödade bossen. Var det så att du inte kunde komma tillbaka som sist? Så vi blev vara med alla liven, men jag fick tillbaka hälsan. Mm. Nej, jag kunde inte trycka in. Jo, vi kom alltid och spånade tillbaka. Ja. Men du vet, du tog inte in dig innan en boss, så kunde du inte komma in även att vi hade liv. Det var också konstigt. Men i alla fall så... Min karaktär var levande och vi gick i skuggan tillsammans.
Ja, det gjorde vi. Jag kommer spela det här. Du revivade på slutet. Mm. Det gjorde faktiskt. Och det gör man ju alla bossar. Alltså jag säger det. Jag måste säga att det är generöst. Det är glasögonen och farfarskudden. Ja, du är så gammal nu. Det går alltid bra med de här. Och på något jävla vänster när vi säger, nej fan, det är sista gången. Då klarar vi det. Ja, men vi Super tog också Star Wars. Vi tog jättemycket. Ja. Det sa vi, nu är det fan sista gången. Jag måste hem. Och vad gör vi? Du klarar det. Mm. Och det har hänt flera gånger. Snake Rattler and Roll. Ja, det här var Snake Rattler and Roll-känslan på klara spelet. Ja. Kommer du det? Det här toppar, Protector till seger. Det här toppar nog alla listor, va? Protector var ändå rätt okej. Okay. Alltså, Snake Rattler and Roll är nog fan svårare. Ja, det var det. Det som är bra med Snake Rattler and Roll är att man måste vara två typer av döda. Där var det liksom, vi har gjort misstag, vi skulle kunna göra bättre från oss. Men det här var fan en flawless run nästan. Nej, inte flawless run, men... Ja, vi dog ingenting. Vi hade fullt vapen, full hälsa tills tornet går upp. Mm. Någonting som, alltså det går lite för fort där känner jag. Det blir liksom, och det blir så här, det går från att man kan gå sakta till att nu måste du här så här. Mm. Det är jättemånga fiender, man hinner liksom inte döda dem. Man har inte en aning om de här jävla bomberna fungerar. Nej. I slutet gick det... Ja, jag vet inte. Alla där i slutet på uppvägen upp där. Man bara, vad fan... Man bara död för att komma det, upp. Är det typ mer fiende där än vad det är hela andra spelet typ? Ja. Jo, babianerna kastas ut där. Ja, men det sjukaste av allt är att en hel... Vi har träffat det dem... Bara upp där. I hela spelet så är det massa olika karaktärer. Massa olika fiender. Och de återanvänds lite lätt sådär. Men de, helt nya på den banan, syns bara under den banan. Och det är några stycken och sen blir det fucking hur mycket som helst. Mm. Grafiken här är jävligt simpel, men fan vad god den är. Speciellt nu. Regnet i början, men det är svart bakgrund. Fine, jag är fine med det. Det regnar, det är inte soligt när det regnar, men det är inte solregn. Musiken. Det är ju natten också. Fuck vilken bra musik och ljud. Ja, man tror att det är Konami. Ja. Men det är ju Taito. Natsume står det ganska stort. Natsume, jag sa ju det! Poky Rocky gjordes av Natsume och det är ju ett bra spel i musik och allting. Det är ett skitbra spel. Fan vad bra musik och ljudeffekter det är. Fan, jag måste börja kolla på vad det är för uppföljare och sånt här spelet. Men det var det här vi sa i början att det här är ett spel man startade och så bara oj, är vi redan game over? Nej, det här går inte att spela vidare. Och där det varit. Ja. Sen dess. Nej, det... Kolla nu om det är en Sunsoft så vi får åka hem eller bara säga. Jag är hemma. Är du med? Ja. Kör upp. A, B, select, eller L. Jag står i styrkonsult först, skulle jag nog säga. Okej, öppna ner mest. Ingen eller. Vad brukar du ta sen? Jag brukar ta programvalsknappen och avsluta. Är det start. Det? Ja. Select, start. Oh my lord! Vänta. Det blir inget mer. Det är en sans av, oh my god! Inte på vad den som den, men du gjorde på två dosan. Jaha. Programvalsknappen. Nej! Jävla med! Det är så jävla slut, så hälften vågar nog! Varannan bana! Varannat liv.